Jag hade inte tänkt att göra en video om när jag tvättar stolarna faktiskt. Men jag måste säga det att det blev så jävla bra. Så att jag kände att jag var tvungen att dela med mig av resultatet. Nu ser ni mig där, en skugga. Men det får ni ha med. Men jag tänkte visa er faktiskt den här stolen som ni ser nu. Den har jag redan tvättat och gjort i ordning. Och det blev ju som dag och natt. Jag ska försöka inte vara med så mycket. Försöka visa er. Det blev fantastiskt bra faktiskt. Jag blev så nöjd som jag sa. Så jag kände att jag måste få dela med mig av det här till er också. Och där har ni en stol som jag precis har börjat med. Som inte är i ordning gjord och tvättad. Och så här ser ju silverplysch ut i vanliga fall. Så ser man ju jättestor skillnad, för blir de ju så här gulaktiga och det är helt enkelt skit på dem. Här hade jag ju börjat som sagt och där ser man ju redan skillnad mellan vilken skillnad det blir liksom. Så att det finns hopp om att få de här och se mycket bättre ut. I övrigt så är de ju helt oskadda som tur det är. Så det här är ju de här fläckarna likadant som är där i bara några tester jag har gjort för att se med det här medlet. Och jag ska visa också vilket medel och hur jag går tillväga tänkte jag. Framförallt så vill jag filma när jag gör i ordning den här stolen och se om vi lyckas få det lika fin som den här. Fantastiskt fina silverplyschen. Det är så svårt att se. Nu har vi tur med oss att faktiskt solen skiner idag, men jag vet inte om det går att se de här silvertrådarna. Jag ser det när jag tittar, om man ser, men det liksom skimrar i tyget. Det är fantastiskt fin den här silverplyschen som är just unik för 240 turbo. Och i mitt tycke den snyggaste inredningen, eller klädseln som man säger faktiskt. Jag vet inte om man kan få med det här skimrande, det kanske går. Ja, strunt samma, men berätta gärna vad ni tycker och vilken klädsel eller inredning ni tycker är snyggast. Och jag tänkte, många av er undrar säkert vad det är för medel jag använder, så tänkte jag visa det här också. Det är Turtle Wax egna som heter Textil Clean. Jag vet inte om ni ser någonting där. Som sagt, jag är inte sponsrad av dem, men jag tycker det funkar så bra så jag väljer ändå att ha med det och visa. Och fungerar som sagt väldigt bra. Det står även, väldigt viktigt, shake before use, och omskakas väl på locket där. Det blir ju en så kallad, det ska ju skumma ska det göra, så det är väl därför det ska skakas redigt. Eller riktigt som det heter. Och ja, där har vi den som jag kör med, och sen kör jag även med en sån här borste. Liten fin borste som jag kör med. Kör på medlet här. Låter det verka en liten stund och sen gnor jag in det lite försiktigt. Men jag kan även nämna att det här är förarstolen, och de tenderar ju att vara mycket mer skitigare, och det ser man även, den är ju väldigt smutsig. Men här har jag ju gjort innan, och man ser ju stor skillnad. Så vi hoppas att den här stolen ska bli lika fin som den andra visade där, men det återstår att se.
Som ni kan se där så har jag ju gjort nästan hela sitsen och man ser ju skillnad, det gör man. Frågan är bara hur det blir när jag har torkat med. Men det ser ju som sagt bättre ut redan. En hel del jobb som sagt, men det är det absolut värt. Så, och nu är det färdigskrubbat och färdigt och det ser ju redan mycket bättre ut än vad det gjorde innan. Jag tänker så här att jag kommer låta det vara nu över dagen så det får torka riktigt det här. Så ska vi se hur det ser ut när det är riktigt torrt. Tyget är fortfarande fuktigt nu så det har en gråtoning ser jag när det är fuktigt så här. Men vi gör så hörni, vi låter det torka nu och så kommer jag visa er senare hur det blev ihop med den andra stolen. Det ser ju faktiskt jävligt bra ut härifrån i alla fall än så länge. Så ja, en del skrubbande och slit men verkar vara med gott resultat. Där har vi dem. Stolarna. Ja. Man kan ju direkt se att det blev ju en enormt stor skillnad från tidigare. Ja, nackkudden har kommit på plats också på de här. Jag tänkte nu har det fått torka till den andra stolen jag gjorde nu och ja, jag trodde faktiskt inte själv att det skulle bli så här jävla bra, men det blev riktigt jävla bra faktiskt. Så det blev inte som nya, men väldigt bra. Se om man ser något här i solen. Fantastiskt fin den här. Det är sjukt jävla snyggt tycker jag. Så utan att göra någon reklam faktiskt så måste jag ändå säga att jag tycker det här millet funkar jäkligt bra faktiskt till klädsel. Det finns säkert bättre, det tror jag absolut. Men för så här enkelt att bara spraya på, låt verka en stund och borsta upp så blev det jävligt bra. Om ni kommer ihåg hur skitig, där har vi den förarstolen. Hur skitig den var. Så blev det ju någon stor skillnad. Ja, jag blir nöjd. Jag blir jävligt nöjd. Nu ska de bara in i bilen med. Ja, tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar den här videon. Som sagt, om inte mening från början ens att jag skulle göra någon, men jag tyckte det blev bra med första stolen så vill jag dela med mig av er. Jag vet att många har också den här klädseln och kanske efterfrågar hur man ska rengöra den. Och ja, det här funkade för mig. Utan att behöva klä av eller ta av klädseln. Som en del får göra och tvätta. Tycker jag låter alldeles för krångligt och sen är risken att det går sönder och det är med. Så att ja, där har vi det. Ha det gött nu hörni, till nästa gång. På återseende.